Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. God morgon allesammans! Nu ska jag börja dagen med att fixa mina fälgar på Volvon. För att som ni vet så är de jätterepiga och inte så snygga. Så jag har ju köpt lack och färg, så ska jag fixa dem. Pappa kommer snart och ska visa mig hur jag gör, för att jag har aldrig gjort det förr. Men jag ska ju börja med att slipa dem, som jag har förstått det. Nu ska du slipa det här. Ja. You see? Ja. Kan jag få en slipmaskin? Ja, men du ska ju ha den då. Kan jag inte få en sån liten nyss? Nej, du kommer till bättre med den där. Kan jag inte ha papper? Det är en vinkelslip med en stentrissa. Jag vill inte ha den där. Tänkte vi skulle laga en liten action-movie. Men kan jag inte ha sandpapper? Måste jag ha en maskin? Det kommer inte i här, kolla. De här, de tror jag inte du vill sandpappra ner. Det behöver inte vara så noga. Nej, det räcker att matta ner det, men allt sånt här syns ju igenom. Kan jag inte bara spräta? Nej, det kan du absolut inte. Vi ses på söndag. Tydligen så fick jag besked om att nu när jag ska spraya däcken så måste jag stå här inne i gräsklippargaraget, för att det är pollen ute, det blåser och det blåser ner massa frön. Så min plan nu är att jag bara sprayar rätt på det här, för att de här sommardäcken, de är så slitna så de ska kastas ändå. Så jag behöver inte maskera eller någonting, jag bara sprayar på. Kan jag bara köta eller? Jaha, ska inte jag visa dig? Jo. Är du fokuserad? Ja. Jag vill inte ha rinningar. Nu fick jag rinning. Ja, det gjorde du. Helvete. Ja. Hur får jag bort den? Den får du inte bort. Helvete. Den måste slipas bort. Jag blås bort den. Kutt ut. Såna ska man inte ha. Det är en Volvo, vem bryr sig? Rinningspolisen. Eller halva Sverige. Vi tog en liten paus från allt och åkte ner på butiken och handlade lite. Så nu har vi, så att vi klarar oss ikväll, 4 choklader. Och så köpte jag lite Powerking. Och nu ska jag gå ut igen och fortsätta, för att nu har mina däck torkat, tror jag. Så jag ska gå ut och så ska jag spraya det där klarlack över. Jag vet inte helt varför man ska ha det, men han som jobbade där de sålde det, han sa att jag borde ha det. Så då lyssnade jag på det. Thank you.
Nu har vi fått besked av mamma om att vi ska klippa gräset utanför gärdsgården. Så pappa håller på med sin trimmer här borta nu och får igång den. Och sen ska jag gå efter och kratta ihop allting. Så det är väl bara att sätta igång innan det blir mörkt, för att det är ganska sent redan. Klockan är 6. Men jag är jättehungrig. Åh fan vad det väsnas. Nu blir det grillat här. Och så ska vi se klart eller se vidare på serien som vi har börjat på. Så jag fortsätter den här vloggen imorgon när jag ska måla tak. Day 2. Hej, hej och god morgon. Eller inte god morgon, för klockan är snart 4. Jag har suttit ute ett tag idag. Det är därför jag är så svett och äcklig. Men det blev för varmt och jag fick jätteont i huvudet. Så nu har jag gått in. Så jag tänkte att nu ska jag äntligen ta tag i det här. Och jag ska måla det här taket som jag har tjatat om så länge nu. Jag har grundat det en gång redan. Men nu måste det målas. Och sen efter det så ska jag gå och ta en dusch. För att, förlåt, jag är skitäcklig. Men så är det. Man är inte alltid lika fräsch. Vi har öppnat upp här, det var så mörkt när jag skulle måla. Så vi har öppnat upp här nu och pappa håller på här nere. Och han har på radion. Och sen kommer den sämsta låten någonsin. Oh lord! Oh lord! Oh lord! Den låten kommer alltid på när han har på radion. Den är så himla dålig. Hörde du låten som nyss var? Det är favoritlåten. Ja, den är dritbra. Ja, den är dritbra. Oh lord! Mercedes-Benz.